morgon! Åh, det är måndag morgon. Shit, jag har precis vaknat, kissat hundarna. Städat lite, för det var verkligen så här. Okej, folk var bakis igår, så att orkar inte städa. Gud, jag är väldigt trött, men känner att jag behövde gå upp. Jag har en del saker att göra idag. Bland annat redigera en massa videomaterial. Jag ska åka till min tandläkare. Lite sådär, och gå och handla. Men jag vet inte, jag fick bara feeling nu när jag stod i köket. Bara, varför vloggar jag inte? Så nu vloggar vi. Nu har vi frukost. Och jag ska börja min dag med min dagliga dos av vitaminer. Ni kanske kommer fråga, vad då för vitaminer? Då säger jag ändå ej igen. Multivitamin Woman, Omega 3 och något som heter Chaga. Don't ask me, because I have no idea what that is. Så. Så, nu har jag gjort gröt och kaffe. Just det, ni är nyfikna på vad jag hade i gröten. Jag vet inte om det är intressant eller inte, men vissa av er brukar vilja veta. I alla fall, havregrynsgröt, banan, kanel, kokos, sötmandlar, mango och havremjölk. Hejdå! Så, nu har jag redigerat What's I Eat in a Day-videon. Och jag ska gå ut med mina hundar. Oj. Nu fick hon panik. Ja, jag ska ta en promenad med dem. Sen ska jag åka till min tandläkare. Då går vi. Hej. Sommar just nu. Oh, wow. Så härligt. Jag kan säga att på sommaren och de här tiderna, det är helt fantastiskt att bo här där jag bor. Alltså det här är någon minut från min lägenhet. Alltså, oh, helt fantastiskt. Cleansing my soul right now. Men jag måste faktiskt röra mig tillbaka. Så, nu har jag kommit tillbaka från hundpromenaden. Jag har bytt om till en slapp sommarklänning. Och så ska jag åka iväg och jag ska handla. Jag ska åka till min tandläkare på ett återbesök. Men ni får nog vara kvar, hundarna. Så att Singles mat måste jag ta upp. Annars kommer Sivan äta den. Men då ses vi i bilen. Boom. Let's roll. Så, jag är framme nu. Jag är lite sen. Men jag kommer inte ta med mig kameran. Men vi ses när jag är klar. Det kommer ju ta så himla lång tid. Okej, ciao. Har gjort en brustablett. Håller på att göra lite lunch. Edamamebönor. Och så ska jag äta melon. Jag är inte så hungrig. Men varm är jag. Måste ha med klänningen. Vattenmelon. Och edamamebönor. Mums. Jag ska äta det här. Sen ska jag redigera vloggen från i lördags. Så att vi hörs när jag har ätit och jobbat. Så. Så, gud förlåt, jag har inte filmat någonting. Jag tror jag bytte tillbaka till klänningen jag hade förut idag. Men jag har käkat lunch.
Sen har jag suttit i timmar och redigerat. Bessie har frågat om jag kan komma och hämta honom efter jobbet, så jag ska nog åka nu och hämta Bessie. Så jag tänker ta med mig hundarna och röra mig in till hans jobb så att vi hämtar hem honom. Och sen åker vi hem och så lagar vi middag. Jag är ju sugen på rödvin, så jag kanske ska åka och köpa rödvin också. Men let's do it. Nu har jag kommit fram till där Bessie jobbar, vid hans kontor. Jag är ute och går med hundarna, så ja, där kommer han. Vem är det? Vem är det? Hej. Hej. Så, nu är vi hemma. Ja, vi var förbi systemet också och köpte rödvin. Vi ska göra pasta och bolognese, eller köttfärssås. Köttfärssås. Och då kände jag, då vill vi ha rödvin. Nu käkar vi lite middag, lite bolognese, jag har gjort rödvin, eller gjort. Så, tittar vi på balkongen. Oj, gumman! Shit. Hoppas hon verkligen bara upp här hos mig. Tja, bobo. Tja, hej. Nu har jag gått ut. Jag tänkte ta en liten kvällspromenad med hundarna. Kom nu, hundarna. Fitta! Fitta! Lonely, I'm Mr. Lonely. Nej. Nej. Du behöver typ en skål. Min mobil ramlar ner i vattnet. Tror inte jag hoppar efter den? Jag är dyngsur. Sen sprang jag hem. Jo, jag får rädda min mobil med ris här borta. Alltså, ni förstår inte. Jo, vi är smutsiga också. Jag måste ta en dusch nu. Okej, god morgon på er. Jag typ har jag blåbär? Vad var jag? Alltså, igår kvällen slutade ju kaos. Jag skulle ta en mysig promenad ner till Kvarnsjön, sätta mig där. Jag vet inte om ni såg, men Signe hoppade upp i mitt knä och jag hade min mobil. Så den ramlade ner på berget och sen bara gled ner i vattnet. Och min första reaktion var, jag hoppar efter. Och det var väl bra det, för att den har överlevt. Jag la den i ris under natten, även fast den fortfarande regerar, men hemknappen, den här, funkade inte igår. Den var liksom så här, vi kunde inte trycka in den, den var helt hård, så jag kunde liksom inte använda den. Så jag bara, men låt den ligga i ris under natten, så får vi se. Och i morse när jag tog fram mobilen, hemknappen funkar. Alltså så nice. Jag har i alla fall vaknat för ett tag sedan. Jag har legat här i sängen, jag har druckit kaffe, jag har ätit en smoothie bowl och lite sånt där. Egentligen skulle jag behövt åka iväg nu,
Men eftersom jag inte har bil idag och eftersom jag har hundarna. Hej. Ja, då så blir jag väl lite så här. Åh, ska jag verkligen göra det? Ligger ni i solen? Oj, vad skönt. Ni skulle behöva bli lite rakade i ansiktet. Ska vi ha en liten vårdag för er? Jag behöver också köpa ny hundmat till er. Kan vi gå och göra. Jag sitter ute och försöker sola lite och medan jag gör det så försöker jag leta lägenheter i Paris. Det är så svårt att hitta. Så jävla dyrt också. Gud, jag försöker sola lite nu för att jag skulle åkt iväg förut, men jag ska åka iväg vid ett istället. Så jag väntar på Elin som kommer med sin bil, så jag får låna hennes bil. Hur bra väder har vi egentligen nu? Helt fantastiskt. Hej hundarna! Nu har vi gått till sjön här, jag och Elin. Elin är här med sin systerdotter. Så att de ska bada och hon ska vara hundvakt nu. Så lånar jag Elins bil och ska åka och göra lite ärenden. Kanon. Så nu lämnade jag Elin och hennes systerdotter och mina hundar där, så att Elin är både barnvakt och hundvakt. Och så ska jag vet inte om jag har sagt det 1000 gånger, men som sagt, jag ska ta hennes bil. Så det var supersnällt, för då kan jag åka och fixa lite ärenden. Okej, så nu är jag hemma från mina ärenden. Jag glömde bort att filma, men det var ändå inget intressant att se. Nu är jag hemma, jag har tagit hundarna, Elin tog sin bil nu och hon ska åka iväg. Vi ska se senare. När hon har varit klar, barnvakt eller vad man säger. Jag tänker att jag ska göra lite lunch nu. Just det, vi har ju rester här, ja. Det äter vi. Jag gjorde ju köttfärssås igår, så att... Jag gjorde köttfärssås. Och lite mer sallad bara. Här är min lunch, lite köttfärssås, lite gurka, tomat och lite rucola. Mums, mums, mums. Så, nu har det varit ett litet hopp i vloggen. Jag kommer inte ens ihåg det sista jag filmade. Strunt samma, det jag har gjort är att jag har redigerat den här vloggen från igår. Och lite det lilla idag. Jag har fixat lite matlådor till Besse. Wifi som man är. Strunt samma, jag har i alla fall gjort mig i ordning nu. Tar på mig en kjol och den här toppen. Och jag ska röra mig mot stan. Jag har precis snabbt tryckt i mig lite middag typ. Men det filmade jag inte heller, för man är ju sämst. Men jag och Elin ska röra oss in och ta en bash eller två. Kul. Nu men jag kommer nog inte ta med mig vloggkameran. Jag orkar typ inte det. Eller ska jag? Jag funderar på att bara lägga in lite sekvenser med, från mobilen och Snapchat och sådär. För den här vloggen ska jag ändå avrunda. Så gör jag. Så att jag säger tack så mycket för att ni tittade på den här vloggen. Jag älskar er så mycket. Förlåt, jag var ganska dålig på vloggen, men det har varit mycket upp i hjärnan som har gjort att jag inte kunnat vara så kreativ och duktig på YouTube. Men I get there. I love you. Glöm inte att subscriba och följa mig på Instagram och allt sånt där. Och så kan ni få se lite kul vi har ikväll. Och så ses vi i nästa video. Bye. Wee.